Tjena allihop och välkomna till en ny Fortnite-video. Ni tyckte verkligen om den förra. Och ni sa även att ni tyckte jag var lite tråkig, lite seg. Jag håller med i den videon. Det skulle vara lite mer action denna gången. Så det är det jag ska försöka göra. Vi spånar in här över ön. Jag vet faktiskt inte riktigt var jag ska åka. Vill inte hoppa av för tidigt. Ska vi... Vi kan hoppa av nu. Vi kanske ska satsa på den här gården eller lite utanför. Jag ville ha action. Vi ska få action, ni ska få det. Kanske blir det att vi får köra några games, eller för jag kommer kanske dö tidigt. Vi ger det ett försök, varför inte? Lämna gärna en like för mer Fortnite. Lämna även en like för Fortnite tillsammans med Frolle, Jonkan, Suno. Så ska jag försöka lösa det. Men just nu är det bara jag själv, tyvärr. Vi får se här. Nej. Det där var inte det jag ville. Ni ser, det är många här. Nu ska vi se. Yes, vi får en. Vi får en första. Var det ingen mer här? Vi lyckas döda. Vi har fått vår första kill. Sorry om jag blir lite tyst. Ta bandagen upp oss. Så redan mer action de första sekunderna i den här videon än vad det var på hela förra liksom. Så riktigt nice. Det var ju mycket mer folk här. De har antagligen dragit, för det fanns kanske ingenting mer här. Jag tyckte jag hörde någon, men... jag hörde någon. Det var en där. Vi dog direkt. Ny match. Men ni vill ha lite mer action, så det är det ni ska få. Vi går in i en till match här. Det är, förhoppningsvis kommer det bli någon match där vi klarar oss till kanske i alla fall topp 20, topp 10 och sånt där. Vet inte. Ja, man får väl hoppas på det. Vi får se var vi ska landa här. Kanske ta och satsa för den grejen längst bort där. Det var där vi landade i första videon, va? Var det då? Kanske det var. Förhoppningsvis som sagt kommer vi klara längre den här gången. Kanske inte blir så att jag bara spelar så här jättekorta matcher hela tiden. Det kanske inte är så roligt att kolla på om jag dör efter en minut. Shit, om jag ska dit bort så måste jag väckla ut den här. Det kanske inte är bästa stället att gå till. Man kanske ska droppa i stan här istället. Vad ska vi göra? Vi kör. Jag känner inte till den stan så jättemycket. Vi testar här istället. Hoppas vi får någon bra loot i huset. Och jag hoppas det finns någon bra loot här utanför också. Kom igen då. Jag hör ingenting. Okej, det är en kista här. Vi får en scar. Det är en här. Bra, vi tar honom, eller henne. En kill, nu i början också. Men vi tog lite skada, gjorde vi. Jag tyckte jag hade någon mer. Kanske inte, okej, nice. Eller? Nej, det är nog lugnt. Finns det någon mer i huset? Det finns en sån här låda här. Alla de här lådorna med ammo är alltid på samma ställen. Till skillnad från kisterna. Kisterna spånar väl nästan på samma ställe varje gång. De spånar i områden typ, har jag läst. Ingenting mer här inne. Vi får ta och kolla. Folk sa också att jag skulle springa mer, och det har jag själv märkt att det är okej att springa. Det kan man göra, så jag har börjat göra det mycket mer nu. För innan typ smög jag omkring överallt bara för jag var rädd att folk skulle höra mig. Så lite tråkigt att vi kanske är på samma ställe som i förra videon. Men jag ska bara kolla om vi hittar något bra här borta. Sen ska jag ta och röra mig bort härifrån. Snabbt som bara. Eller okej, vi är faktiskt innanför cirkeln. Ingen kista här. Vi får en... vi får en AR. Vi får lite bandage. Det är allt som behövs. Vad har vi här borta? Vi har en shotgun här borta, tror jag. Och frågan är alltså... Jag är ju ändå innanför
cirkeln, så jag är inte så här överdrivet sugen på att dra härifrån. Men vi skulle kunna dra och kolla. Ja, vi drar lite höger. Vi drar uppåt och kollar. Checka läget bara, ni vet. Om det finns någonting roligt. Försöker plocka av några. För bussen flög så här, så det kan vara några här borta som kommer härifrån. Eller som håller sig i cirkeln bara. Så tar vi och ruschar. Det kan finnas någonting här bakom också. Något vapen. Ingenting här, snälla. Se att det är något här. Det är ganska tråkigt ställe att spåna på. Eller inte spåna, man spånar inte, men tråkigt ställe att köra. Börja på, kanske man ska säga. Vi har helt okej vapen dock. Vi har ingen armor dock. Ingen sniper. Alltså har jag en sniper, då. Det är liksom. Det är perfekt. Då känner jag bara, ja, nu kan jag komma liksom topp 10, topp 5. För då kan jag liksom göra det jag är bäst på. Smyga lite. Köra från sidan. Alltså skjuta från avstånd. Här har vi bara ammo. Ingenting mer. Kom igen, jag behöver lite action. Det var någonting här borta. Det är bara en shotgun, va? Stämmer bra. Men om den shotgun är nog orörd. Kanske vi kan ha något här uppe. Här uppe. Aldrig varit. Jag hörde någon här uppe. Yes! Fick dig! Dröm. Shit, han hade bra grejer också. Vad ska vi ta först? Vi tar den där armor-grejen. Jag tyckte jag hörde någon här uppe. Jag hade inte fel. Så vi har den armor. Vi tar lite slurp juice. För att få mer armor. Vi förlorade faktiskt lite liv. Så jag får ta och bandagera upp här. Jag vill inte att de lägger sig på samma ställe. Det fattar väl vem som helst. Shotgunen kom faktiskt till nytta där. Frågan är, shit. Vad ska man behålla? För många grejer här. Han typ kollade efter. Efter kistan eller någonting. Nu är frågan, blå är väl. Lila är ju bättre än blå. Uncommon, rare och sen blå. Eller lila är typ epic. Okej, vi kör på det här tror jag. Vi kör på det här, varför inte? Jag behåller shotgunen. Och scaren får duga istället för assault rifle. Det blir nice. Det här är en scope också va? Okej, det är nästan som en sniper. Det är en mini sniper. Oh, vi får mer slurp. Vi tar den här så har vi full armor också. Så nu är nästan. Det är bara. Liksom HP då som inte. Fullt. Här skulle man ju haft en sniper liksom och bara stått. Och matat. Jag vet inte hur långt den här räcker riktigt. Och nu har den kommit in och vi ser att vi måste börja röra på oss sen. Vi är inte alls i närheten av cirkeln så kan lika gärna börja vandra ner härifrån lite. Vi kan spana lite för att se om vi ser några fiender komma springandes. Eller något sånt. Jag tror inte det är några i närheten om man ska vara ärlig. Utan vi rör oss neråt. Vi rör oss neråt. Vi har ändå fått mer action den här videon än vad vi fick i förra 2 kills. Vi kanske inte behöver mer för vi är snart i liksom topp 20. Så jag kanske inte behöver spela mer match efter det här. Oh, en kista. I can hear you. Nej, men du driver med mig. Det är, alltså, det är, jag är alltid orolig när jag behöver bygga upp så här typ. Det känns som någon ska skjuta mig bakifrån liksom. Och blå är väl som sagt. Det är en rare men jag tror att den lila är bättre. Så den lila är epic. Ja, nej. Jag behöver inte dig. I don't need you. Vi har ju till och med en grenade launcher för att störta folks byggnader sen. Om vi kommer långt. Så det här kan nog bli riktigt nice. Det är någon som har börjat bygga där borta. Men den har nog avslutat och gått vidare. Jag trodde det här var en kista först. Jag trodde det var en öppen kista. Det var bara en
Det var bara en grill. Åh, en kista! Kista in i lastbilen. Ingen har tagit den. Vi får mer armor. Som jag inte behöver just nu. Och ska jag verkligen packa upp det? Det känns som att hälften kanske är viktigare. Vi klarar oss med den armen vi har. Men hade jag fått en sniper därifrån däremot, då hade det varit riktigt nice. Nu kommer ju väggen på oss här. Vi måste faktiskt börja röra på oss. Vi kommer faktiskt ta skada av den här. Men... ja, vi kommer ju klara oss, det är ju klart. Men vi kommer ta skada. Oh shit, vad är den här? Undrar om den hör mig. Den hörde mig nog. Fuck. Shit, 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 shit. Dö bara, dö! Så är jag, nice. Oh, den har ett medkit. Den tar jag gärna. Men nu måste jag sticka. Nu måste jag dra. Och jag måste hitta ett bra ställe där jag kan hila mig också. Okej. Okay. Jag ser safe ut här. 3 kills, 15 stycken kvar. Jag hörde pistolskott härifrån. Det kan vara någon i närheten. Nu har vi inga bandage kvar heller eftersom jag valde att ta upp medkittet. Jag har fortfarande folk här. Ser ingen dock. Var är du? Komsi, komsi! Det var... så där skulle jag inte gjort. Så där skulle jag inte gjort. Okej, det är lugnt. Vi klarar det ändå. Gött! Nej, nu kommer snart! Nej, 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 nej. Ja, vi lämnar vår shotgun. Åh, nej. Nej, det gör vi inte alls. Kom tillbaka. Det är den. Den där ska vi lämna. Okej, så. Vår shotgun kan vi ha, men vi lämnar vår epic scar för att ta legendary istället. 7 stycken kvar. Och det är ju en som bygger där. Alltså, jag hade mått så mycket bättre om jag haft en... sniper nu. Som den där personen hade. Shit. Den har ju inte fram på långa vägar alltså. Jag vet inte om det är någon där inne ens. Wow. Det där var fett nära. Det var väl en där borta. Kom igen då. 6 stycken kvar. Ja. Det är någon där borta också.
Vart är den personen? Fyra stycken kvar, en sprang ditåt. Så det låter som någon är här borta. Men vart? Jag ser ju ingen. Herregud. Är jag blind eller? Är de där inne? Oavsett vad, så måste jag faktiskt börja röra mig. Jag tror... Nu har jag blivit så här tyst igen. Sorry för det. Oh, det var någon som ville skjuta mig. Jag hör er, jag hör er. Kom igen då. Vi är topp 5 i alla fall. Det är alltid något. Frågan är om han... Det där vill jag inte göra. Han som var där borta, undrar om han har dött. Jag hade så gärna velat ha en sniper. Jag hade så gärna velat ha en sniper. Det var en som sprang hitåt eller ditåt. Har han dött? Fyra stycken förutom jag, en är där uppe och bygger. Oh, det kommer komma ett dropp precis vid oss. Nice. Nej. Jag kommer ta och använda min medkit här nu bara för att jag tänker att det kanske kommer finnas någonting här i ändå. Och bara så vi får upp hälften helt. Har du tänkt att droppa någonting någon gång eller? Hallå? Hur lång tid tar det? Där kommer den. Vi fick lite mer armor, så det är nice. Behöver inte plocka upp den andra. Oh, what? Var var han? Nej, nu är vi körda. Nu är vi stekta. Det kommer därifrån. För där uppe kom inte skottet. Jag tror skottet kom från vänster. Jag har 6 HP så jag måste rusha in här. Där dog vi. Nej, jag kunde inte göra. Jag var omringad från överallt. Jag hade 6 HP. Vi dör, men vi kommer återigen topp 5 placering i alla fall. Och jag skulle ju helt enkelt bara ha byggt. Jag skulle ha byggt, men min HP var ändå så låg. Dåligt av mig. Men jag lär mig. Jag blir bättre. Jag hoppas att ni tyckte om det lite. Jag blev lite tyst och så i slutet här nu. Men jag hoppas att ni tyckte om videon ändå. Lämna en like för mer Fortnite. Jag ska spela med Frolle och Jonka och Suno och alla dem. Så jag kom 5 i alla fall. 2 och 5 i båda videorna. Alltså det är ändå decent. Så ni får så bara syns i nästa video. Ha det.